med 3,2 miljoner för 2011 i kostnad. Sätt det i relation till den hela kollektivtrafiken. Ungefär 100 miljoner. 500 miljoner. 100 miljoner. Totalt. Så nu halkar vi över oss. 5 miljoner fortsätter. Ja, någonstans är det. Man tittar närmare. I runda slängar 100 miljoner. Det här, samtidigt så är det naturligtvis så, det gäller i och för sig all trafikering i staden, men i synnerhet utifrån detta, att vi vill ju väldigt gärna att folk åker kollektivt, det är ju vår ambition. Men samtidigt är det naturligtvis så att om folk inte åker kollektivt så hög utsträckning som vi hoppas att man gör, så måste man naturligtvis hela tiden ompröva de här delarna. Och det är det som var skälet bland annat att Sambandsgatan från början inte fanns med. Så vi hoppas nu att med den här trafikeringen som blir väldigt, väldigt omfattande, att vi får många resenärer som åker kollektivt, men det kommer att utvärderas i framtiden. Så att det här är en lösning som vi tror och hoppas mycket på, men det förutsätter naturligtvis också att folk går reser kollektivt så att det finns ett tunnel. Peter, vad gav den räkningen? Ni räknade ju resande i förra veckan, va? Ja, alltså det är inte... Man måste ju göra det på hållplatsnivå och sådär. Det gjorde man inte, utan det blir ju områden. I och med att statistiken bygger på att man stämplar, och då blir det området, det blir inte exakt på den hållplatsen. Men vi vet ifrån chaufförer med intervjuer med dem på Sandvallsgatan, så säger de att var tredje buss där går upp och har inga passagerare på Sandvallsgatan. Inte någon som fyller på idag. Så det har inte varit så väldigt mycket resande, och det är mycket det som har gjort att vi gjorde den här bedömningen, men det finns väl andra skäl också till att man är missnöjd med att man inte har busstrafik där. Och det är ju att snöröjningen ligger ju prioriterad utefter sådär där det är bussgator. Och är det ingen bussgata så hamnar man lägre i prioriteringen, och då blir det inte lika mycket röjd. Och det är ju också ett bekymmer för dem som är vana att alltid ha en bra röjd gata tidigt på morgonen. Men du tycker inte att... Att de som klagar, de åker inte alltid buss? Nej, det är vi väldigt vana vid. Alltså buss är ungefär som att ha en butik i närheten som man inte handlar i. Men det är bra när man har glömt så att säga på ICA Maxi och handla, så kan man gå dit och göra det. Eller när bilen är trasig eller något sånt där. Så att det är väldigt viktigt för folk att ha buss även om de inte åker buss. Men nu gör vi ändå att vi upplever att nu har vi fått väldigt mycket uppmärksamhet kring de här delarna, och det är att vi lyssnar på någon närboende. Och nu gör vi en rejäl satsning, och man får en väldigt bra kollektivtrafik på den här områden. Och vi hoppas verkligen att det också kommer att ge utslag i ett väsentligt ökat resande på de här delarna utav Hulta och Sörmland. Så det är ju vår ambition. Men självklart är det så, som med all kollektivtrafik, att det får naturligtvis utvärderas också i framtiden. Så att nu har vi gjort allt som står i vår makt från stadens sida. Nu hoppas vi verkligen att man får intresse för kollektivtrafiken som vi tror den kanske finns. Så. Är ni överens om det här rätt? Ja, det är vi. Men ni har satsat på detta när ni hade makten. Men nu gör ni det. Vad är det som har hänt? Det man gjorde då, det var ju att pröva linje 4 som, och se om hur det skulle upplevas. Och sen kan väl jag säga att jag har inte i alla stycken fått gehör i majoriteten för min uppfattning. Vem är det som har hållit emot? Hållit emot ska man väl inte säga, utan det handlar ju om prioriteringar. Det handlar om antalet körda kilometer och vad är det för förändringar som är rimliga, vilka kostnader det innebär extra körda. Vem är det som har gjort andra prioriteringar? Så. Det handlar väl om att vi i våra diskussioner mellan de olika partierna så har man hamnat på olika prioriteringar. Är det Moderaterna eller är det något annat parti som har... Nej, det är väl inom partiet, men även mellan partierna. Så att jag har inte... Du menar att det är tack vare dig som jag har gjort andra prioriteringar? Nej, så ska jag inte uttrycka det. Men däremot så... När vi har tagit upp, när vi har fått in så mycket synpunkter ifrån de här statsdelarna, så är det väl också så att vi har kunnat föra ett resonemang kring med den förståelsen och den som jag har med mig. Det handlar väl också om hur man ser på frågorna och vad man har för insikt kanske. Sen kan man säga också, bara för att återgå till det som jag
representanter inledningsvis att det här är en stor omläggning av hela stadstrafiken i Borås som syftar till att vi ska få en bättre kollektivtrafik som måste göras med jämna mellanrum beroende på att vi har nya bostadsområden som byggs upp om arbetsplatser som flyttar och så vidare. I den omläggning som är så omfattande så är det naturligt att det finns delar utav det som man måste, när det väl allting faller på plats, som man ändå måste hitta nya lösningar på. I det här fallet exempelvis att bara sådana enkla praktiska frågor som att fyran inte hinner runt i en omloppstid utan det saknas en minut, vilket gör att en minut per tur, det innebär 2 minuter på en timme, det innebär 4 minuter på 2 timmar, det är en hopplös situation och samma sak med 2:an. Och det är klart att då måste man åtgärda den problematiken för att kollektivtrafiken måste gå i tid och den måste vara tillförlitlig och den måste ha hög service. Så att det är ganska naturligt att det finns delar och här har vi försökt hitta en bra lösning på all den problematik som finns. Jag kan väl komplettera då Ulfs här att om befolkningen växer med ungefär 1000 personer per år och till det så kommer ett ändrat beteende så innebär det, även om vi inte gör någonting, så ökar resandet i kollektivtrafiken. Vi hade alltså på ett år här så har vi ökat resandet med över 500 000 resor, alltså från 6 miljoner till över 6,5 miljoner resor. Vi fick ett pressmeddelande alldeles nyss från Västtrafik som pekar på att det behövs 80 nya bussar i Västra Götaland bara för att möta det som händer nu, som går fulla. Alltså i hela Västra Götaland så är det en ökning av bussåkandet och vi får kapacitetsproblem, vilket gör att vi hela tiden måste så öka kapaciteten. Det är ju ökad turtäthet som vi gjorde nu på 8:an och som har slagit väl ut. Och det kommer nog att följa fler sådana här ökningar av turtäthet för att hinna med. De här förändringarna här, kräver de inköpa fler bussar? Jag tror det. Alltså, nu tar när våra entreprenörer lämnar anbud så ska de ha en reserv, en verkstadsreserv. Och det är ju, som ni vet, så är det vårt eget bolag Borås Lokaltrafik som kör stadstrafiken. Och de har 2 reserver och de får sätta in båda dem. Men de måste ju skaffa nya bussar för att de här är inte så... Alltså det är ju sådana här bussar som man inte ska köra jämt med utan de har ju mer tänkt att sätta sig in i. Så att de måste nog omedelbart beställa nya bussar som ersätter de här verkstadsreserverna. Finns det någonting som vi ska titta mer på här nu inom närmaste tiden? Ja, jag kan säga det att det var väl drygt ett år sedan och sånt här så hade vi uppe det här ny stadstrafik 2013 i Borås. Som ni vet så går ju vårt nuvarande avtal ut i augusti 2013. Och inför det så ska det göras en ny upphandling. Och då tittar vi ju på att då måste man alltså vara förberedd. Hur ska systemet se ut 2013? Och som lämnar anbud måste veta ungefär vilken volym. Och sen finns det en frivolym som man kan växa framöver när man har fått det här anbudet. Då. Så att, och där ligger ju många sådana här frågor kring var ska terminalen ligga? Det är ju en fråga som fortfarande är olöst. Hur ska linjesystemet då se ut inne i centrum? Och det här jobbar vi med tillsammans med Västtrafik och gatunämnden eller tekniska nämnden som det heter nu. Och titta på. Och det här ligger ju framme så att det här var ju första etappen som skedde nu i december. Sen kommer nästa etapp i december 2011 alltså i år. Och sen kommer en tredje etapp i december 2012. Och sen då det sista, det är augusti 2013 när den nya trafiken väljer. Så det här är en fyrstegsraket där vi har det första steget har jag lämnat. När måste vi vara klara med vår terminal? Måste vi ha bestämt det då? Det blir ju svårt att klara hela omläggningen utan att veta riktigt vad det här ska vara. Vi tittar på olika alternativ. Måste det vara klart i december i år? Nej, det behöver det inte vara, men man bör veta vilken riktning man har. Vart man vill komma. För det är ju en planeringstid där också. Nej, men det finns ju många problem kopplade, eller många problem, så är det många möjligheter kanske man skulle kunna säga, kopplade till kollektivtrafiken. Men det är klart, både utan den här praktiska karaktär som vi nu pekar på, enstaka hållplatser som vi vill att man i framtiden ser ut. Men också de här ganska stora problemen som inte är specifika för kollektivtrafiken, men exempelvis att det tar kanske 6-7 minuter för en buss att ta sig från högskolan till Södra torget och sedan man då ska vidare upp till Åsbogatan.
så gäller det för oss att på sikt hitta någon lösning på den problematiken. För att det blir svårare och svårare för varje år med mer och mer trafik. Och klart, för kollektivtrafiken vara konkurrenskraftig så måste man hitta snabbare lösningar i centrala delar. Så det finns många sådana delar som man måste se.